Jag har en fråga angående templet. Man säger, My question is about the temple. många säger ju att det är en sån här grej med vedermödan att innan vi har ett tredje tempel så kan inte det komma en vedermöda till man säger en del. A lot of people have the impression that this is a sign of tribulation, that the Messiah can't come back until we have a third temple, that there's a connection, a third temple, the return of Yeshua. Så hur ser tidlinjen ut för ett tredje tempel? För det står ju att det ska stå en styggelse på en helig plats. Yeah, when what is a definitely biblical en biblisk syn på detta that is not in the mindset of most Christians som kanske inte finns med i de flesta kristnas medvetande is that one of the tasks of the Messiah är att en av Jeshuas uppdrag is not only to gather and unite the 12 tribes of Israel, är inte bara att samla de 12 förlorade stammarna, but it's the Messiah who builds the temple. utan det är Messias som bygger templet. And there's a reference to this in Zechariah in chapter 12. Vi har en referens till detta i Sakarja 12. Chapter 6, thank you. Probably verse 12. Yeah, chapter 6, Kapit- Zechariah 6, kapitel verse 6, 12. It Kapitel says, 6 och 12. behold, the man whose name is the branch, he will grow up out of the place, he will build the temple. So who's the branch? Så vem är den här grenen som Strom talar här? It's the Messiah. The Messiah builds the temple. And we have a Det är description. Messias som bygger templet. We have a description of the messianic temple in Ezekiel in chapters 40, and it goes through chapter 48. I Ezekiel 40, Chapters 40 through 48 alltså describes 40 the till messianic 48. temple and Så things. talas det om det messianska templet. And so it says in Ezekiel 43 verse 7. I Hesekiel 43 och 7. It says, Son of man, the place of my throne and the place of the soles of my feet, where I will dwell in the midst of the children of Israel forever. So, for example, in Ezekiel 43 verse 1, I 43 och 1. it says, He brought me to the gate, even the gate that looks toward the east. Så står det att han tog mig till, vi ska se här. It's talking about the Messianic temple. Vad sa vi nu? 43 och 1, va? And he said, Son of man, the place of my throne and the Was place it of the... 43 and 1? Verse, yeah, that was verse 1. Ja, Verse, han förde mig bort till porten, den Verse port som vette åt 7. öster. verse 7 says, the place of my throne and the place of the soles of my feet, where I will dwell in the midst of the children of Israel forever. Han sade till mig, du människobarn, detta är platsen för min tron, platsen för mina fötter, där jag vill bo ibland Israels barn för evigt. So the Messiah will build the temple, Så Messias kommer bygga templet. and he will dwell in that temple on his throne during the Messianic era. Och han kommer att vistas i det templet på sin tron i den messianska eran. That is a temple in Jerusalem. Och det är ett tempel i Jerusalem. Now, I believe that during the tribulation period, there will be an altar that will be set up. Jag tror att under vedermödan så kommer man möjligtvis att bygga ett altare. And as long as there is an altar, you can perform sacrifices. Och finns det ett altare så får man utföra offer. That altar will be set up and the altar will be shut down. Så det här altaret kommer att byggas och det kommer att stoppas. The shutting down of that altar also brings about great tribulation on the earth. Och även det kommer att resultera i stor vedermöda. And the false Messiah will be behind shutting down the altar. Och den falske Messias kommer att vara den som ligger bakom att man stänger ner det här So altaret. you do not want to celebrate the shutting down of the altar. Så att det kommer inte vara någonting att fira att altaret stängs igen. That is something that you want to mourn over. Det är någonting som du bör sörja över. Now, regarding the question itself, Angående frågan i sig själv. the teaching regarding it is in 2 Thessalonians in chapter 2 in verse 4. I andra test 2 och 4. Which says, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped,
so that he as God sits in the temple of God, showing himself that he is God. Motståndaren som förhäver sig över allt som kallas Gud eller heligt, så att han sätter sig i Guds tempel och säger sig vara Gud. So it's from this verse that it is taught that there is a third temple that's rebuilt, that the false Messiah declares himself God in. Det är utifrån den här versen som man undervisar då att det ska bli ett tredje tempel som Antikrist kommer att sätta sig i och deklarera sig själv att vara Gud. I personally am not expecting a temple during the tribulation period. Jag förväntar mig inte personligen ett tempel under vedermödan. And I'll just throw out a thought regarding this verse. Ja, jag tänkte bara slänga ut en tanke kring den här versen. When we're reading that a false Messiah has got to go into the temple, När vi läser då att en falsk Messias ska komma och sätta sig i we templet, want to interpret that as a physical temple. så tänker vi på ett fysiskt tempel. But when it says, well, we should keep the Sabbath, Men när det står att vi ska hålla sabbaten and we should keep Passover, och vi ska hålla påsken, they say, oh, that's spiritual. ja, men det är bara billigt talat. You know, Andligt plan. you know, we're the temple. Vi är ju templet. You know, not a physical temple. We're the temple. Det är liksom inte ett fysiskt tempel, vi är templet. Okay, if you're the temple, Ja, men om du är templet, be the temple. var templet då. He's got to go into the temple Så att han måste in i templet and declare himself och God. deklarera sig själv Gud. So how does he go into the temple and declare himself Hur kommer God? han in i templet för att utropa sig själv till Gud? He goes into the holy place. Han kommer in i det allra heligaste. He goes into the heart. Han går in i hjärtat. And how does he declare himself God? Och hur kommer han att deklarera sig själv Gud, säga sig vara Gud? The false Messiah says, who's lawless, Den falske Messias som är laglös says, don't follow the Torah. säger, följ inte Toran. Don't follow the Torah. Följ inte Toran. And so this could be a way that he goes into our temple and declares himself to be God. Så det här skulle kunna handla om att han går in i vårt tempel och gör sig själv till Gud. And at this time, Och i det här läget I'm inclined to believe that that is probably the understanding of the verse rather than a literal temple. så är jag frestad att tro att det här är kanske förklaringen på det här ordet, hellre än ett riktigt tempel, fysiskt tempel. And that what I am pretty certain about Och det jag är ganska säker på is there will be an altar. är att det kommer finnas ett altare. Whether there's going to be a physical temple or not, Huruvida det finns ett fysiskt tempel eller I inte, personally am uncertain. ja, är jag väldigt osäker på. There may be, Kanske, there may not be. kanske inte. I'm not of the opinion that there definitely will be. There might be. Jag har inte någon definitiv åsikt här, men det kan vara så.